Hej och välkomna till Kurt Olssons datamaskinskurs. Man kan säga att jag har blivit lite för stor nu för tv. Det är lite för litet för mig. Istället har jag gått in i ett system där man kan se mig inte bara på jorden som man ritar här, även i universum. Man syns från alla håll och kanter, från bakom och framför och hur man vill. Därför ska vi nu gå in på hur fungerar detta. Hur ser det ut? Finns det överhuvudtaget? Nästa program redan ska vi gå in på vad är en datamaskin? Hur ser den ut och var finns den? Kan vi se dem och så vidare i andra frågor. Vi ses nästa program.